svansen. Det är kattens största prydnad. Det här är Nördarnas jul! En julkalender om julkalendrar. Så jäkla meta! År 1997 så fick vi besöka Pelle. Svanslös. Pelle räcker. Ja, det gör det ju faktiskt. Och de andra katterna på Åsgränd. Men vem var det egentligen som fick katterna att svänga på svansen? Sandra heter jag och jag jobbade som svansoperatör och Pelle Svanslös. Alltså ja, då måste jag ju börja och fråga, vad var grejen med svansen? Vad var grejen med svansen? Ja, det var ju faktiskt ganska roligt när man tänker på Pelle Svanslös som inte har någon svans. Att man då skulle vara en svansoperatör här. Så att grejen med svansen var ju det att vi skulle ha rörliga svansar i den här produktionen. Det visar ju mycket, katten visar mycket känslor med sin svans. Som vad då till exempel? Glädje, ilska, irritation. Och det var ju det som vi skulle försöka få fram. Det var som en robotsvans då nästan, va? Ja, det var det. Det är en mekanisk svans med vajrar var det i den. Så att vi fick ju mecka lite grann mellan scenerna ibland också. För de här vajrarna släppte, eller muttrarna släppte så att vajrarna gick av. Och svansen kanske bara gick åt höger istället för både höger och vänster eller upp och ner. Så ville den liksom bara gå åt sidan. Så det var lite mäckande också. Jag tycker att det är en så fantastisk titel, i alla fall svansoperatör. Så jag måste fråga också, hur tusan blev du det? Jag var arbetslös faktiskt och satt och tittade på Arbetsförmedlingen och bara såg den här SVT söker svansoperatör till årets julkalender och fastnade direkt för att men gud, det här måste ju vara jätteroligt. Det här vill jag göra. Och på den vägen var det. Vad häftigt. Men vad var kvalifikationerna då när du sökte? Det var inte mycket kvalifikationer faktiskt. Det var egentligen, man fick inte vara rädd för att mecka om det gick sönder. Det var väl egentligen det som var grejen. Och sen så är ju jag en gammal spelfantast. Jag älskar ju att spela tv-spel. Så för mig var det helt självklart när jag fick höra att det var joystick. Vi skulle styra dem med också. Så att då, jag tror jag om inte annat så måste jag ha stått på mig själv och sagt att jag är väldigt duktig på att spela med joystick. Alltså det låter som en drömintervju. Ja. Så fick du det här jobbet då. Hur såg en vanlig dag på jobbet ut? Ja, det var lite speciellt måste jag säga. Då satt vi i fikarummet väldigt mycket. Och vi behövde ju inte vara med i studion hela dagarna. Utan vi var inkallade då varje gång som det behövdes vara någon med svans. När Pelle Svanslös, när man gjorde scenerna med honom själv, då var ju inte vi på plats. Vi hade nog mest tid till att äta rag och kex. Dricka kaffe. Låter också som ett bra jobb. Ja. Men hade du då en specifik svans som du styrde eller hade ni olika och turades om? Det var inte så att jag alltid var Maja Gräddnos eller alltid Bull eller så. Bara tre svansar hade vi. Men det var ju flera katter som hade svans. Så man hade alltid sin egen låda och sin egen svans. Men man satte på det här luddiga fodralet på svansen ut efter fick en katt som skulle ha den. Så att, man ska säga, till skådespelarna hörde vi inte riktigt ihop, men till sin egen svans hörde man ihop. Satt ni liksom och såg då medan skådespelarna gjorde scenerna och styrde svansarna ut efter, eller hur funkade det? Vi satt på varsin stol bakom ett draperi med en liten tv som att vi hade framför oss. Så att vi såg det som kameran såg. Sen gjorde vi vårt jobb ut efter det. Gick det fel någon gång? Ja, det gjorde det. Nej, men i mitt huvud vet jag tänker, oj vad lätt att råka smocka till en annan katt med svansen i ansiktet eller något sånt där. Ja, det hände. Det hände, absolut. Och sen hände det också att ibland så la svansen av mitt i liksom en tagning. Om man tittar på de scenerna med Bill och Bull så kan man ofta se att deras svansar står still. Men när de rör på sig så rör sig svansen. För just i det läget så funkade inte svansen. Men den rör sig ju på grund av skådespelaren. Så när skådespelaren viftar på rumpan lite grann så rör sig svansen också. Det är bra att ha lite extra hjälp där liksom. Ja, absolut. Har du haft någon nytta av det här svansoperatörandet senare i livet nu då? Kanske inte så mycket yrket svansoperatör, men jag kan säga att det står på mitt CV och det kommer jag att låta stå kvar. Det är en liten grej som drar åt sig uppmärksamhet. Vad är en, står det svansoperatör eller vad står det? Ja, det stämmer.
Och så får man dra den här lilla historien. Och det är lite icebreaker faktiskt. Så därför tycker jag att det är roligt att ha det kvar. Även fast det var länge sedan. Vad gör du idag då? Mm. Och idag sitter jag på kontor och är administratör. Skulle man kunna kalla mig för. Hade du kunnat tänka dig att göra comeback då som svansoperatör i något annat sammanhang någon gång? Ja, det skulle vara kul. Bara för att få göra det igen och få vara med om en filminspelning. För bara det är ju jätteroligt att vara med i studion och se vad som pågår bakom kulisserna. Sen så måste jag ju fråga dig som är expert här nu då. Vad tycker du? Är det svansen som är kattens främsta prydnad? Självklart. Tack så hemskt mycket för att du ville vara med. Det var så kul att prata med dig. Tack detsamma och vad roligt att du hittade mig. Ja, det tog ett tag alltså. Jag bara, vem kan det här vara? Nej, men det var jätteroligt. Jag var...